Mina damer och mina herrar, det har nu blivit dags för FC25. FC25, jag är så otroligt taggad. Tack så mycket EA som gör detta möjligt, hörni, att jag får spelet i förväg. Det är så speciellt för mig, och för första gången någonsin så kommer vi ha, vi ska se här då, Västerås SK. För första gången är de med på spelet. Jag trodde aldrig det här skulle hända, men nu har dagen kommit. Och vi är här, Ultimate Team. Vi kör England bara som vanligt. Det här skiter jag i. Jag vet inte vad ni tycker om det här. Känslan med ett nytt FC-spel, det är obeskrivligt. Chelsea-kittet kommer där. Självklart väljer vi den. Ja, det där får bli borta kittet. Helsingfors känns väl bra. Okej, okay, lojalitetsgrejer, klubbmärken och lite ställ och sånt där. Club Member Evo. Vad ska vi göra då? Gå till SBC-er. Det finns ju ingenting här. De här hybridligor, länder, liga och land. Alltså man får huvudvärk bara att kolla på de här. Men vad är det första man gör när man skaffar FC25? Vi hoppar rätt in i en match. Rätt in i PAX. Timber! Har vi mitt första pack på FC25? Kan vara ganska bra kanske. Och vad har vi mer då? Witzel, Kedrnysek, Henry. Okej. Okay. Alltså vi kör lite packs här och ser vad vi får för någonting. Andra paketet, har vi en walkout? 150 points. Okej, okay. Vänster mitt, Serbien. What the fuck är det här för någonting? Vi har en walkout, eller? Och allt det där för en 82-rated. Det kommer ta lång tid när man fattar vad som händer. Vi måste även kolla in, vad finns det för spelare på marknaden? Det finns så många sjuka kort. Sen måste jag också kolla här. Jag måste göra det nu. Jag tror inte att det här finns. Det gör jag inte. Men vi kollar. Autentisk liga. Allsvenskan. Har vi något? Inte ett enda allsvenskt. Jag måste ha VSK-badgen och jag måste ha VSK-tröjorna. Sen har vi fått lite packs typ för att man är återkommande eller vad det är. 2-7-75-83. Ah, okej. Okay. Det här skiter jag i. Evolutions. Fuck. Handelsbärd ursprungshjälte. Den här sparar jag nog till min livestream, hörni. Och på tal om livestream. Jag kör min 50-timmars stream den 27 september till 29. Det är alltså nästa fredag. Den vill du inte missa. Jag kommer ge bort så jäkla mycket saker. Massa giveaways. Massa FIFA-points. Du vill inte missa det. Med det sagt så kör vi den här. Två stycken 75-83 rated. Vi får en till i tunneln. Acuña. 83 rated. Se på fan. Fan, hur många sådana här fick man egentligen? Okej. Okay. Det kan ju inte vara walkout. Men kan det vara till 83 kanske? Håll en centimeter från Serie A. Är det Milan? Så tror jag att den här killen kan vara bra. Juventus. Och det är Coop Miners. Ah, jag älskar när det kommer till tunneln fast det inte är walkout. En målvakt. Ah, argentinsk. Från Eredivisie. Inte bra. Benitez är det. Och sen har vi Sesko. Okej. Vi går direkt in på Sverige och ser vilka svenska kort som finns. Gökeres och Isakortet är hypat över hela världen. Inte bara oss svenskar. Vi har de här korten. Rolf ute för 67k. Sen är det bara Olivia Skog och Magdalena Eriksson. Innebär det här att ingen allsvensk spelare packad alltså? Inte en enda allsvensk spelare finns i pack. Så jag måste vara först i Sverige på att packa en och sen sälja en allsvensk spelare. Bronspack, 750 mynt. Och vi får även va? Första packet, Krasniqi. Först i världen, soja, soja. Krasniqi, vi listar upp dig på marknaden. Hej då, för vem fan gillar en guys egentligen? Va, kom igen. Kanske första svenska tränaren som är packad. Ingen VSK för fan. Kåhed från Göteborg. Sitter ni och tänker sig, varför öppnar du bara bronspack? Jo, VSK har inte en enda silverspelare, okej? Okay? Brons på det, brons på klubbmärket, brons på tröjorna. Det här var inte så jättebra idé, för vi har inte så jättemycket mynt kvar. VSK-spelarna, titta fram nu. Men inte någonting, alltså. Vad svårt är det att bara få allsvenska grejer också. Ah, Djurgårdstifo. Ah, två stycken pack har vi kvar. Kan vi hitta VSK i de här packsen? Snälla! Men om vi kollar Evolutions då, för jag lägger in VSK-spelaren i Evolutions. Hur ser det ut? Club member belöning. Oj, den kan gå upp i rating faktiskt. Och den här Ultimate Edition belöning. Anfallare. Jaha. Jag borde kunna använda VSK-spelare här. Inte för att de är så jättebra. Anfallarposition, då har vi granat. Debatté. Titta här. Kanske den bästa VSK. Uffia. 57 rated. 1,71. Man har 84 pace, hörrni. 76 rörlighet. Om jag lägger in Uffia här. Nej, jag kan inte se det. Här har vi också FC-säsongen som man kommer kunna göra. Och då behöver de här SP-grejerna för att få saker och ting. Andra är tydligen ett playpick. Och sen har vi ett kort här. Gold. Jag tror de flesta har sett det här redan. Men det finns de. Det är som ett season pass som jag haft tidigare. Det kommer väl bli någonting att man ska köpa också om man vill. Men vad har vi längst bort? Vi har Nacho Gill. Vi har lite Pax och lite grejer. Sån på lån. Score. Nu brända grejer. 583 plus. Bellingham på lån. Muriel.
Okej, okay, i Orlando till 91 Pay Striker. Absolut. 384 plus, 484 plus, 85 plus. Lotta Schelin på lån. När jag är level 33 så bör jag ha hennes kort i mitt lag. Det måste jag göra. Eller vad tycker ni? Ska jag köpa Lotta Schelin så fort jag bara kan? Längst bak har vi en Evolution tillsammans med 387 plus och Adama Traoré, 95 pace. Det där kortet ser nice ut. Alltså det här är en jättebra säsong för att vara första säsongen. Men vi måste fokusera på att få vår första walkout, hörni. De här pointsen fick jag för att det är deluxe edition. Då får man 4600 points. Kom igen nu då. Vi är i tunneln. Jag vet inte vad jag ska kolla efter. Vi har SCDM från Spanien. La Liga. Vem kan det här vara? Det ser ut att vara en man, ingen damspelare. Kan det vara Lorente? Koke, han är kvar. Det är han. Tunnel time. Kom igen nu, det är en damspelare. Vänsterback. Hon är Bayern München, va? Kan det vara en 84 rated det här? Narsenväng. Alltså, hur ser man att det är walkout, alltså? Okej, okay, mittback Holland i La Liga. Jag har ingen aning, och så kommer Girona. Daily Blind. 36 i pace, what? Ooh, första Chelsea-spelaren. Synd att det är Lavia. Tunnel. Offensiv mittfältare från Ungern. Ooh, Soboslaj. Det här måste vara den bästa hittills. Ja, just det, jag vet ju om det här. Han är bara 81 rated. Vad fan blir jag glad för det för? Kör. Kör. Okej. Okay. Okej. Okay. Oberdorf. Okej. Okay. Nej! Det ska ju vara Oberdorf, för fan! Ah, jag får två stycken tyskar i Wolfsburg. Jag får bara tyskar i det här packet. Anfallare. Brasilien. Premier League. Vem? Jesus. Richard. Eva Nilsson. Kör, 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 kör. Martinez. Är det Martinez som han inte walkout? Men kan det vara vår högst ratade? Emiliano. Vi har en walkout! Martinez har blivit 87 ratad. Vi har en walkout och en playstyle plus på målvakten. Okej, okay, okej, okay, Martinez, du ska vara kvar i klubben. Jag ska typ använda dig i mitt första lag för att hedra dig. Sista paketet, men också det bästa. Titta här. Har vi? Nej. Han var dock bra i EM. Hallå? Efter vi splashar pointen så har vi ändå cash. 75k. Så nu gör vi ett nytt försök. Vi går till Sverige igen och kollar vad som finns. Och vi har fått inte mer alls. Jag är lite sugen på att köpa Rolfi faktiskt för 67k. Vi ska kolla vad jag annars kan få för 67k. Just nu kan jag köpa Lewandowski. 88 och hitta Barella. Georo. Det finns inte så många kort på marknaden, hörni. Bacha. Ederson. Erps, Ruben Dias. Har vi någonting kul här? Nej, det har vi inte. Äntligen har faktiskt Carvajal fått en walk-up 86 rated. Det här förtjänar. Jag tycker Carvajal är underskattad. Kalla mig dum, kalla mig galen, men roll för 67 000 mynt. Nu kommer till min klubb. Bara för att jag vill ha min första spelare. Och det ska vara Sveriges högst ratade guldkort. Det är klart att vi fixar roll för. Okej, vi har ett lag. Rolf är högst upp på vänsterkanten. Dock ingen kemi. Men det känns som att det är någonting som saknas. Och det är en VSK-spelare. Men det kommer nu. Det kommer direkt. Nej, det gör det inte. Nej! Det är en annan svensk spelare. Aj. Ja! Vi får den som är lägst ratad. Jag har aldrig sett honom spelat, men Elis Wahl, din fucking konung med en star skills. Målvakt. Martinez är packad, min första walkout, tyvärr. Wahl ska in. Och nu ser det genast mycket bättre ut. Ah, nu känns det bra. Men första matchen får vänta. Hoppas tycker det är kul att följa mig på F25. Jag kommer lägga upp mycket mer saker. Glöm inte bort era livestreamar väldigt, väldigt mycket. Och då kommer jag spela mer matcher. Ni får skriva i kommentarerna vad ni vill se, hörni. Så syns vi i nästa video. We'll be right back.